Kartellen och Krippa med Ställ dig upp. Det var ju Alejandro från Örebro som önskade. Och han hade hittat till vår hemsida som är sverigesradio.se/P3 och fyllt i önskeformuläret. Och det gick vägen den här gången. Yep. Så att, det är bara att försöka. Försök du med. Gjort så blir världen en bättre plats. En bättre plats. Mm. Vi har ju mycket den här morgonen. Samtidigt som vi sänder radio så inreder vi också ett dockhus. Och bitvis så tar det över lite grann. Förlåt. Men det är ju lite för att det är en vecka kvar till Musikhjälpen. Yep. Den 9 december ska ni kliva in i glasburen i Göteborg. Mm-hmm. Och när jag säger ni så menar jag du och Emma Knyckare och Sarah Dawn Finer. Mm-hmm. Och vi ska skicka ner dockhuset som årets bidrag från morgonpasset i P3. Vi försöker faktiskt på riktigt göra det så fint vi bara kan, så att det ska inbringa mycket pengar. Det är ju hela liksom grejen. Förra året jobbade vi ju häcken av oss med en julkrubba. Ja, och den blev ju faktiskt jävligt schysst alltså. Den blev faktiskt jättefin och den gick för många tusen. Jag minns inte exakt, men så i år satsar vi på det här, och det är därför det är liksom, vi håller på att jobba med det samtidigt, för det tapetseras och läggs in grejer. Men jag är ju inte alls involverad i det här dockhuset. Jo, men rent själsligt är det. Själsligt så är jag ju med, fast jag kan ju inte vara med. Alltså jag måste vara opartiskt bunden. Så att jag försöker. Ja, eftersom du ska vara programledare. Exakt, jag kan ju inte ha en favorit, även om jag kanske har en. Mm, även om alla fattar att du har dockhuset och oss som dina favoriter, ja. Men det behöver du inte säga något, där. Jag kan verkligen bekräfta eller dementera det uttalandet. Nej. Men jag har ju då gått igenom nyhetsskörden för att vi ska kunna fylla ut det här programmet ja, med mer än sätt på en låt. Åh, är det slut? Nej, jag blir stressad när jag hör den här låten. Jag vill bara göra mer. Ja, det är bra, Kodjo. Det är mycket, mycket bra. Ja, nej, men jag har hittat en artikel här på Expressen där Michelle Fien bestämde sig för... Fien? Ja. F-I eller Fien kanske. Mm. Det kommer bli värre. Okay. Hon bestämde sig för att fan, jag vill komma igång med träning. Jag ska skaffa mig själv ett stycke PT. Mm. Sagt som gjort så går hon till en träningsplats. Ja, ett gym kanske. Ett gym, ja. Ett av många gym. Mm. Så går hon dit och så träffar den här personliga tränaren som då säger att ja, du är för tjock och du tränar för lite. Ja, det är väl därför jag är här. För jag men vänta, hon har ju kommit dit nu. Ja, men hon kände så här... hon säger ju så här att hon älskar stället som hon tränar på. Och det är där jag har min glädje. Men jag har aldrig känt mig så kränkt som när jag mötte en av deras personliga tränare, säger hon. Hon jobbar på ett annat ställe där man tillverkar bilar. Hon har lite problem med armar, nack och rygg. Och för att försöka förebygga arbetsskador så gick hon då för att träffa PT:n och bad om 3 övningar. Och fick då ett sån här... hon skriver så här: han vände på ett A4-papper och berättade för mig att det inte såg bra ut. Att jag gick mot en säker död, att jag var överviktig och jag gjorde allt fel. Hörru du, personliga tränare, vi går alla mot en säker död. Exakt, word! Ja, men eller hur? Jag tycker framförallt, fan vilken jävla hård... Det är ju värre att säga till barnen att knulla. Ja, verkligen. Eller att man är kåt. Mm. Alltså det här är ju en av anledningarna till att jag är lite rädd för gym. För att det är konstiga personer som vistas där, har jag fått för mig. Och här besannades min fördom. Mm-hmm. För det andra, om det nu är någon då som inte har tränat och som liksom... Jag vet själv hur svårt det är att ta sig till ett gym. Mm-hmm. Alltså bara att tänka tanken är så här, gud, nej jag vet inte. Så hon kommer dit och så möts man av den skiten. Att vara någon bara, du är tjock och du gör allting fel. Jag hade blivit så förbannad fast inombords, mest ledsen, gått hem och inte vågat gå tillbaka. Där har vi den effekten. Men eller hur? Det känns som att man har typ Dr. Cox från Scrubs som PT. Liksom, såhär, ja, men, såhär, inte alls välvillig. Bara, you're fat, ugly and lazy. Let's do this. Man bara, yeah. Det är fruktansvärt, tycker jag. Snacka om att få någon att aldrig mer vilja gymma och bara äta chips. Alltså, det är den effekten det kan ha, dumskalle PT. Men eller hur? Jag tycker det är, jag blir faktiskt lite så här. Jävla stallfuck. Jag blir verkligen så förvånad också, för att jag känner att man går väl någon form av kurs när man ska bli PT, ja, tänker jag med. Man går väl någon form av kurs där man kanske får information som att oj. Ja, men ditt jobb är att personligen träna någon, motivera dem och få dem att vilja mer. Peppa, ja. Finnas där som ett stöd när man känner att man inte orkar mer. Ja. Jag är ju själv PT och jag är supernöjd med min. Alltså så här, vårt första möte var så här, vad vill du? Och då säger jag det här, och då utgår vi från det. Jag tänker att det är inte så här att man kommer in och han bara, det har kört för dig. Du är
så tjock och ful. Nej, fruktansvärt. Du äter för mycket och tränar för lite. Jag vet inte, du kommer ju dö snart, men vi ska försöka hålla dig vid liv så länge som du kan. Nu kör vi! Alltså det är ju inte... Jättekonstigt. Ja, men jag skulle rekommendera för framtida, och om det kanske är någon som är PT, tänk på er bedside manner. Alltså det är väldigt viktigt att kunna vara lyhörd och omtänksam och kanske motivera folk mer än att bara trycka ner dem. Ja, istället för att skrämma dem. Mm. Idiot. Dumskalle. Ja, oh, fuck. PT. Bra smädning, Hanna. Burn! Oh, snap! Ström är med pappa Toe i morgonpassade Petri. Jag vill bara säga det, att det var väldigt många som reagerade positivt på den här musiken som skulle ha en lugn... Världens mest lugnande låt. Ja, det är jättemånga som är så här, men gud, oj, och som den här, tack. Jag har haft ångest hela morgonen på grund av en turbulent gårdag. Ljudet lugnade mig häpnadsväckande mycket. Är det sant? Ja, flera stycken som vittnar om att det hade en bra effekt på dem. Det är häftigt. Någon som skriver, stäng av skiten innan jag slår ihjäl någon. Ja, okej. Okay. Det funkar inte på alla. Nej. Kanske. Nej. Men många har ändå kände sig lite lugnade av den där. Ja, jag tänkte ta upp en... Alltså, ni vet hur det är. Förlåt mig, gud, jag ber verkligen om ursäkt. Jag blir så uppslukad. I alla fall, ni vet hur det är. Va? När man har tandvärk, har ni haft det någon gång? Jag har faktiskt inte haft riktigt tandvärk. Jag brukar ha lite problem med visdomständerna ibland. Att det svullnar upp på hela käken. Så ja, visdomständer kan ju vara jättejobbiga att ha. Ja, att göra med. Fast jag gillar inte det här världens mest stressande ljud. Men för en man som satt inlåst på en anstalt i Östergård i Vänersborg, så kände han, nej för fan, jag måste gå till tandläkaren. Mm. Och så som man gör när man sitter inlåst, så går man ju och säger till någon, hej, jag måste gå till tandläkaren. Och efter att inte fått någon hjälp och kände bara, nej det här gör så jävla ont, och de skickar ingen tandläkare hit, jag måste bli av med det här. Så gjorde han det som bara en desperat människa kan göra. Han lämnade anstalten och gick och sökte upp en tandläkare själv. Rymde han? Han rymde. Det är en öppen anstalt, så det var därför ingen svårighet för honom att ta sig därifrån, rapporterade DN. Och i utredningen heter det att anstaltens elektroniska övervakningssystem larmat och att mannen avvikit direkt. Mannen tog sig ner till Vänersborg och sökte upp första bästa tandläkare. Han fick den inflammerade tanden utdragen och tandläkaren sköljde rent inflammationen i munhålan. Lättat till sinnet gick han sedan till polisen som körde honom till anstalten på Östergården. På anstalten hade personalen inget överseende alls med att han kom tillbaka och sa, jag ska bara fixa min tand, det var så hemskt, förlåt, jag var så jävla ont. Men det, Nej, för de är såhär, vad fan, du är inlåst på en anstalt, kan du inte bara gå ut så fort du känner att du behöver uppsöka en tandläkare? Han bara, kan och kan, Gustav Vasa! Och gick. Igen, han bara, jag vet, du ska bara, fuck you! Smällde i dörren. Kan och kan, jag försöker fan inte slå på det här! Ni kan fan inte slå på det här, på det här! Va? Han bara, jag menar. Men, nej, men så de blev jättesura och han fick förlängt på sitt straff då. Ja, men det förstår jag faktiskt. Ja, man får ju inte bara komma och gå som man vill. Det fattar jag också. Men jag tycker det är konstigt att han har jättetandvärk och inte får hjälp med det. Nej. Ja, det är märkligt. På svenska anstalter trodde jag att man fick vård om man behövde det. Så det var ju liksom lite märkligt från första början. Det får de ju till och med på Oz. Mm. Ja, men det var väldigt han kommer ihåg han som ofta skadar sig med flit bara för att få kunna få träffa doktorn som han är kär i. Aldrig sett Oz. Har du inte? Nej. Har du sett den, Martina? Nej. Nej, men det var typ den första serien som jag liksom började följa. Den var så jävla bra alltså. Mm. Framförallt för att det var så mycket naket. Nej, men gud, jag har ingen alls. Jag kan nästan inte ens komma på vad det är. Är det en fängelseserie? Ja, det handlar om Emerald City. Ett experiment de har, eller ett projekt ska man säga. Där de har en stängd anstalt, fast det är liksom öppet just i den här avdelningen. Jaha, okej. Okay. Så får man följa alla de här fångarna och vad de sitter inne för och alla intriger. Det är faktiskt skitbra. Ja. Men då är det en som är ihop med fängelsedoktorn. Och de är jättekära i varann och han hamnar ju titt som tätt på sjukan för att få vara med henne. Men blev inte Oz som typ Days of Our Lives mot slutet?
Att det var spöken som kom och demoner som grejer. Jo, och... det var... För han som spelade Dylan McKay i Beverly Hills, han kom ju dit och var någon slags pastor. Kom han dit? Ja, han åkte in för någonting. Men jag minns faktiskt inte riktigt hur det slutade. Det kanske inte var någon... Jag vet hur det slutade, men jag ska inte spoila det. Men du, är det busy måste du väl veta vem det är? Ja, men det är bara för att alla var såhär, är det busy? Ja, ja, okej. Okay. Men du, han hade en liten hatt han på ena sidan av skallen, en liten mössa som han hade rullat upp. För de som inte vet, Adebisi, han spelade också i Lost. Han var den där prästsnubben som hade typ varit barnsoldat eller liknande. Ja. Och gud. Oh, gud, ja. Lost, gud, Lost har inte jag sett. Ska jag göra det? Ja, eller ja. Ja, fast slutet är sen. Du ska se Lost. Förlåt, jag satt på piller. Just det, du håller ju på att kolla om Lost, eller hur? Nej, det har jag gjort redan. Är det alltihopa? Allt, ja, men det gjorde jag i somras. Jag kollade hela för andra gången. Det var, alltså, du ska se det, du måste se det. Det måste man se. Andra gången blir det mycket bättre. Och jag kommer att se det en tredje gång, men jag ska spara det kanske till nästa år. Ja. Jag funderar på att kolla om min Battlestar Galactica DVD, som är den finaste presenten som jag fått från Anna Hellqvist någonsin. Ja, men det är ändå... vissa serier blir bara bättre och bättre ju mer man kollar på dem faktiskt. Så ska vi klubba in Lost åt Hanna Hellqvist, eller? Ja, Lost! Okej, okay. Klubb! Hallå. Bra, ja, snygg. Tack! Varsågod! Bastille med Of The Night i morgonpasset i P3. Där man, nu är jag ensam i det här programmet. Jag är här. Det är verkligen tuffa omständigheter att jobba bland. Det är så mycket folk i studion, men ingen i själva programmet. Jo då, nu så, här. Hej, hej. Nu är alla tillbaka. We is back on track. Yes. Golvet är målat. Golvet är målat. Nu är det, börjar det bli faktiskt klart rent tapetserar och golvmässigt. Nu ska vi egentligen bara sätta in grejer. Vi ska väl kanske på något sätt se om vi kan få till ett radio eller glamourrum. Vi ska jobba lite på det nästa vecka. Sen är det off to Gothenburg. Vi behöver ju LED-lampor också. Åh, Charlotte, det där är ditt bord att ta hand om. Nej, men jag sen menar att jag kanske måste gå och köpa det. Det är kanske så jag menar. Men jag bara slänger ut om det är någon som har en LED-lampa, privatperson eller inte, eller mest privatperson, så vill jag bara gratulera, för de är svåra att få tag på. Så det är inte bara pengar. Nej, precis. Nej, visst, ni knösusar som sitter på LED-lampor. Tror du att det finns rika LED-lampor? Va? Tror du att det finns rika knösar som lyssnar på oss? Det tror jag absolut. Tror du? Idag lyssnade, var det någon som berättade att det var någon biskop som hade ägde 2 miljarder. Just det, men honom har vi snackat om, biskop Bling Bling. Har vi? Ja, han renoverade någon sitt boende för x antal. Biskop. Men vadå, är det här som någon som ni har hört att... Ja, men lyssnar på morgonpasset? Nej. Jag bara bytte spår. Ja, jag trodde det var så här. Men vi kör nu den här biskopen. Det blev så konstig stämning i studion, så jag ville bara... Ja, biskop Bling Bling, vi snackar om han renoverar något hus för x antal 100 miljoner och fått passning från allt från... Kan man bli så rik på biskoperi? Oh. Nej, men han heter Bonnier i efternamn. Ja, okej. Okay. Jag bara undrar. Ja. Biskop Bling Bling Bonnier, the third. The third. Nej, jag tror inte man blir så rik på att vara biskop. Nej, tror jag faktiskt nej, det verkar oerhört. Vad fan vet jag om någonting? Nej, men man vet ju inte så mycket om någonting. Nej, exakt. Det har kommit in jättemycket olika reaktioner på att man måste se oss och lite av en sån här vad vi tycker om slutet på Lost. Nej, men sluta. Har ni pratat om 1000 gånger? Jag vill inte veta nu. Nej, det ska vi verkligen inte berätta, tycker jag. Nej, men det är sant. Men jag kan säga uppmuntrande till alla som inte har sett Lost att jag älskar slutet på Lost. Jag tycker slutet är värdelöst. Jag tycker att det är så bra. Så dåligt. Jag grinade så mycket när jag såg andra gången. Så förbannad så att jag också började gråta. Så fult och hemskt. Men du fastnade aldrig riktigt för serien heller. Jag fastnade för att det aldrig hände någonting. Jag hatar när man inte får reda på saker och ting. Alltså. Man får reda på saker om man bara är lite öppen i sitt sinne. Och är du inte öppen i ditt sinne? Ja. Om det är någon som har ett öppet sinne så vill jag... Alltså mitt sinne är så öppet att jag inte ens har en hjärna i min skalle. Är ni med? Nej, det är ljug allt det där. Ja, det är jag med på. Ja, det är jag med på. Det är tomt där inne. Helt tomt. Nej. Helt jädra tomt. Nej, det är det inte. Det är inte tomt där inne. Det kan man väl inte säga att det är. Eller kan man det? Nej. Han har ju själv sagt det på ett sätt. Jag står för det. Man märker verkligen att vi är på sista ångorna nu. Sista gången vi kommer att få ett pysselprojekt någonsin. Så har det varit alla år innan. Men nu är det så här, men vi hör ju att de kan ju inte jobba samtidigt. Det går ju inte. Ingen mer pyssel för morgonpasset. Jag tycker jag måste rösta in där också. Ja, jag älskar dockskåp. Jag vill inte ge bort det.
Jo, det vill jag. Just det. Nej, det vill jag inte. Jo, det vill jag. Det kommer komma till något bra ställe. Det måste komma till något bra ställe. Eller någon, kanske något som eldar upp det. Till någon knösus. Nej, det får inte eldas upp. Du betalar mycket pengar bara så får ni göra vad fan ni vill sen. Arcade Fire med Afterlife. Efter det här kommer PP3 med Linnea Wikblad att ta över. Och så blir det också P3 Nyheter med Jolie.